Först, följ med mig på en snabb rundvandring i denna expansiva kommun. Här har ni Luleå, en bra bit ifrån Boden. Ni som bor i södra Sverige kanske tror att det går isbjörnar på gatorna i Norrland, men ack så fel ni har. Här befinner vi oss i civiliserade trakter, Luleå, med sina 70 000 invånare. Strax utanför city ligger kyrkbyn Gammelstad, som finns med på UNESCOs världsarvslista. I fint sällskap med bland annat pyramiderna i Egypten. Luleå placeras även på världskartan som innehavare av världens enda bräckvattensskärgård. Salt och sött på samma gång som Lasse Berghagen sjunger. In i stan pågår ett rikt kulturliv, delvis med hjälp av Norrbottensteatern, Sveriges äldsta regionala teater. Och ljuset flödar, förutom midnattssolen på sommaren och norrskenet på vintern, lyser ständigt flitens lampa i stan. Här ligger nämligen Sveriges enda tekniska universitet med över 10 000 studenter. Ja, här i Luleå kan man känna sig riktigt trygg. Skulle man bli lite krasslig är det bara att besöka Europas modernaste sjukhus i Sunderby. Två av Sveriges bästa idrottslag, Plannja Basket och Luleå Hockey, finns också här. Allt det här räcker väl för att höja luleåbornas självförtroende och hjälpa dem att besegra ärkerivalerna i Umeå i stadskampen från Södra Hamnen i Luleå. Vilken fin stad, va?